Här följer ett inslag i en serie om våra unga svenska underhållare, det unga gardet. Ikväll handlar det om 2 huvudpersoner. Den första fyller i sin blankett så här. Han börjar med sitt namn. Benny Andersson. Sen kommer födelseort. Stockholm. Födelsedatum. 16 december 46. Nuvarande bostadsort. Vallentuna. Yrke. Producent, låtskrivare, viss mån artist. Och till sist, civilstånd. Ogift. Benny Andersson heter den ene huvudpersonen. Den andra börjar med sitt namn. Björn Ulvaeus. Så kommer födelseort. Göteborg. Födelsedatum. 25 april 45. Nuvarande bostadsort. Vallentuna. Yrke. Skivproducent, låtskrivare och ibland i någon mån sångare. Och så till sist, civilstånd. Gift. Björn Ulvaeus och Benny Andersson samtalar ikväll med Bo Renberg. Varför sysslar du med musik? För att jag tycker det är det roligaste jag kan göra, och när man dessutom kan leva på det, då så är det ju idealet. Vad är det som har fått dig att bli musiker? Någon händelse eller någon person? Är det någonting som har fått dig att börja syssla med musik? Ja, det var det. Det var en amatörtävling en gång i tiden som ledde vidare via radio till tv. Och det var min mor som skickade ansökan till den här tävlingen, så att vi kom med där i Hotnärny Singers då. Och det var det som gjorde att jag började. Dessförinnan, att du överhuvudtaget började sjunga och lira och hålla på. Vad var det som fick dig att, när du var ännu yngre alltså? Ja, jag hade en väldigt musikalisk kusin. Mycket mer musikalisk än jag egentligen. Och jag var väl rätt sådär lite avundsjuk på honom. Han spelade gitarr och sånt. Så jag köpte en gitarr och så fick jag vara med i hans skiffelgrupp. Och det var så det började. Varför sysslar du med musik? Ja, av samma anledning ungefär, va? Att det är det roligaste naturligtvis som finns. Jag kom ju in i det genom att min far och min farfar spelade dragspel. Från början, jag fick ett dragspel när jag var 5-6 år bara, tror jag. Vad är det sämsta ni har åstadkommit på grammofonskivan? Någonting som ni är ganska missnöjda med? Då får man ju gå till början av produktionen som man har gjort, tror jag. Början av Hepstars och sånt där. Sånt som inte låter bra, alltså inte är... Där ingen av oss spelar särskilt bra och ingen sjunger bra och det är dålig ljudupptagning och allt vad du vill. Har du något exempel på när ni redan då var missnöjda? Om man nu kan vara missnöjd... Nej, det är fel. Alltså, vi var inte missnöjda då. Ja, man hade ju ingen begrepp om hur det skulle låta. Första gången man kommer in i en studio så är man mest imponerad av att det överhuvudtaget låter efteråt. Någonting som man spelat tidigare. Teknikens under. Har du någonting som du är missnöjd med eller som du tycker det där var inte så där speciellt bra kanske? Ja, det måste väl ha hänt, men det är svårt att komma ihåg. Däremot så kan man ju peka på mycket nu som man inte tycker om. Som vad då? Ja, jag har exempelvis skrivit en låt som heter Du eller ingen. Som är både taskig text och musik och inspelning. Vem har spelat in den? Det har jag gjort med Hotnärny Singers. Varför spelades den in då om du liksom var missnöjd? Nej, men då var jag ju inte det, så då tyckte jag att det var bra. Det är det som är så läskigt hur man ändrar referensramarna. Gabriel, torka tåren när det grönskar i snåren. Skall jag komma med våren hem igen? Gabriel, Gabriel, torka kinden, gör dig klar, möt vid grinden, snart så bär sunnan vinden hem igen, Gabriel. Ocean skiljer oss åt, skeppet det strävar i natten, stampar och slår, rullar och går, veckor förvandlas till år. Gabriel,
jag komma med våren hem igen. Gabriel, Gabriel, torka kinden, gör dig klar. Möt vid grinden, snart så bär sunnan vinden hem igen. Gabriel. Havet är stort, vägen är lång, från Panama och från Rio. Men vägen hem känns ändå kort, kort mot en väg som är bort. Gabriel, torka tåren när det grönskar i snåren. Skall jag komma med våren hem igen. Gabriel, Gabriel, torka kinden, gör dig klar. Möt vid grinden, snart så bär sunnan vinden hem igen. Gabriel, Gabriel, torka kinden, gör dig klar. Möt vid grinden, snart så bär sunnan vinden hem igen. Gabriel. Det bästa Benny har gjort på skivan? Ja, det är svårt att svara på. Det är flera saker som jag tycker som vi har gjort nu på senare tid som är bra, va? Som People Need Love kanske. Ring Ring. He's Your Brother och de här. Sånt som man verkligen tycker om. Om du frågar mig om 2 år så kommer jag säkert att säga samma sak då, att det är det senaste vi har gjort. Hepstadstiden det bästa? Ja. Jag tror att jag tycker om Sunny Girl bäst av dem. Även om jag skriver den själv så tror jag att det var det roligaste som hände. Samma sak, samma fråga till Björn. Det bästa du har varit med om att göra på skivan? Ja, det är tveklöst Ring Ring för mig, faktiskt. Det är den låten som vi mest har slitit med också. Och arbetat för verkligen att få fram ett resultat som man trivs med själv. Och om du frågar om Hot när ni singer samma så tycker jag väldigt mycket om Tiggan från Låsa. Dels därför att det är en väldigt bra låt och Dan Andersson är min favoritpoet också. Ni båda är, förutom att ni skriver musik och sjunger och framför den, så är ni skivproducenter både till andra artister och till er själva också. Hur blir man skivproducent? Ja, hur blir man det? Man måste väl på något sätt visa att man är intresserad av den delen av jobbet också, va? Och det tror jag man börjar med som artist redan. När man tar som hand av en producent, va, som artist, så blir det mer och mer så att man arbetar tillsammans just på producentsidan också, va? Därför att man är intresserad av det. Och då ser den andra människan att han har kanske talang för det där. Och till slut så säger han också att du får chansen, du får göra den här grejen. Så gör man den grejen och så blir det kanske bra. Då får man göra mer och mer och mer. Har du gjort någonting bra som producent om du bortser från det där du har producerat dig själv så att säga? Ja, jag tyckte Ted Gärdestads första LP, även hans andra, är väldigt nöjd med själv. Benny, hur är det på samma sätt? Har du blivit skivproducent på samma sätt? Avancerat från artist till att bli både artist och skivproducent? Ja, fast det har inte gått till kanske på precis samma sätt som för Björn, va? Det var ju nämligen så med Hepstars när vi höll på att vi gjorde ju den största delen av producentjobbet själva. Jag menar, när det gäller att välja ut låtar och spela in dem och sånt så hade vi fria händer, va, alla grabbarna. Och det blir naturligtvis så att en del är mer intresserade och roade utav det. Och på det viset får man ju fick en aning om vad det var frågan om ungefär. Och sen så har du fortsatt på den vägen bara. My baby drew up in a brand new Cadillac. My baby drew up in a brand new Cadillac.
see I'm on my bending knees. Your heart's so cold that it's gonna freeze. My baby drew up in a brand new Cadillac. My baby drew up in a brand new Cadillac. But she ain't never ever coming back. Vem var producent för Hepstars skivor? Var det ni själva eller stod någon skivbolagsproducent bakom dem också? Ja, den som betalade i det här fallet, det var ju grammofonbolaget då, i Åke Gerhard också, som så att säga hade hand om Hepstars från början. Var han också inspelningsproducent? Inte på något sätt, skulle jag vilja säga. Vi gjorde alltihop själva. Vad bestämde han för någonting då? Ja, Ingenting. jag tror inte han bestämde någonting. Han lät oss hållas därför att han märkte ju fort att det gick bra. Så dum hade han väl varit, skulle jag kunna tänka mig att han tyckte. Om han hade lagt sig i det. Vad kommer det sig att Hepstars med Benny Andersson inte finns kvar längre? Ja, det är väl det gamla vanliga att man jobbar ihop några år och sen märker man att man kanske inte trivs riktigt så bra som man önskar att man skulle göra. Så var det för vår del i alla fall. Björn, innan du och Benny blev team i och utan både i kontrollrum och i studio, vem producerade Hootenanny Singers skivor? Det var en kille som var partner med Stickan Andersson som heter Bengt Bernhag. Hur fungerade han som producent? Ja, han hade väldigt starkt inflytande på oss när vi började, därför att jag skulle säga att det var till stor del hans produkt, va. Vi visste ingenting och vi hade vi haft eller fått fria händer och gjort det som vi tyckte då var det som vi ville göra, så hade vi definitivt inte funnits idag. Och kanske inte mer än ett halvår eller någonting. Han betyder väldigt mycket, menar du? Ja, väldigt mycket. Hootenanny Singers, från början tänker man sig 4 skolkillar ungefär som spelar gitarr och bas och är väldigt folkmusikorienterade lite grann. Och kan gamla låtar, lite okända låtar, och som drog fram dem till svenska folket. Sen tycker jag att Hootenanny Singers blev en sån här lite showgrupp med lite lättillgänglig musik sådär, som tycker jag fel, blev det så? Gjordes ni om från folkmusikintresserade skolkillar till något lite ballare? Ja, därför att det var nödvändigt för att nå en bredare publik, va, och på det viset då kunna hålla på med den andra repertoaren också, annars hade vi ju fått sitta där hemma med våra folkvisor. Hepstars från början, en ganska hård rockgrupp med rötter någonstans nere i 50-talet. Sen blev det lite snällare, lite tillgängligare, kan man inte säga det? Ja, tillgängligare vet jag inte. Det var väl inte särskilt svårtillgängligt från början heller, men det blev snällare och mjukare. Jag vet inte riktigt varför, men jag tror att det var så enkelt bara som att Svenne råkade bryta benet så att vi inte kunde ha den scenshow som vi normalt hade. Det var ett tvång att vi måste lugna ner oss lite
Finns det kvar rock'n'roll någonstans långt nere? Ja, det gör det ju naturligtvis. För det är ju grunden till vad vi sysslar med nu, va. Det är ju det viktigaste, tycker jag, är åtminstone det man först försöker sträva efter när man spelar in någonting som rör på sig. Det är ju att det ska svänga. Att det ska finnas ett visst tryck i det, annars är det ju värdelöst. Och det kommer ju därifrån, så den roten har man väl kvar. The night we met, I knew I needed you so. And if I had a chance, I'd never let you go. So won't you say you love me? I'll make you so proud of me. We'll make them turn their heads every place we go. So won't you please be my little baby, my one and only baby, my darling, be my baby now, I'll make you happy, baby. Just wait and see. For every kiss you give me, I'll give you 3. Or since the day I saw you, I have been waiting for you. You know I will adore you till eternally. So won't you please be my little baby, my one and only baby, my darling, be my baby now. So won't you please be my little baby, my one and only baby, my darling, be my baby now. Be my little baby, my one and only baby, my darling, be my baby now. Skulle du kunna tänka dig ett skivbolag ägt och styrt av artisterna själva? Ja, det tycker jag är fullt tänkbart om de tror att de klarar av det, va? Eller de som sammansluter sig tror att de kan klara av det. För det är ju dock frågan om ett affärsdrivande företag. Det måste ju vara det. Annars fungerar det inte, helt enkelt. Så jag kan inte se någonting negativt i det. Skulle du själv kunna jobba inom ett sånt? Alltså skulle du själv kunna vara delägare och medarbetare i ett skivbolag? Ja, om jag fick välja mina andra medarbetare så definitivt. Är det riktigt att en skivproducent ska bestämma så pass mycket som han gör? Ja, en skivproducent tycker jag, han ska inte bestämma. Om han bestämmer för mycket så gör han ju fel, va? Det gäller att bestämma så lite som möjligt egentligen. Att ge artisten så stor frihet som möjligt för att han själv ska komma till sin rätt, va? Och därför så jag vet inte några producenter som bestämmer så där hemskt mycket som... Vet du det? Jag vet ingen. Du talade tidigare om din första producent, Hotel & Singers, Bernhag. Jo, men det var därför att där var det absolut nödvändigt och där var människorna som man arbetade tillsammans med var helt inställda på det också. Jag menar, jag förmodar att du tänker dig ett annat förhållande där artisten egentligen vill ha större frihet men inte får det. Det är det som jag betvivlar att det existerar. Det finns inte, utan du menar att det finns... Eller de kompanjonskap som finns mellan artister och producenter fungerar? De du känner till? Ja, därför att fungerar inte det så fungerar inte produkten heller. Har du varit med om själv någon platta eller någon låt där du och producenten, eller ni och producenten inte var helt överens och att då resultatet blev en slags kohandel och inte speciellt bra? Nej, vi respekterade alltid varandra
på det viset att då tog vi bort det var frågan om, va? Men i många fall så övertalade producenten oss att göra det, därför då fick vi lita på hans erfarenhet och det visade sig också att han hade rätt, va? Och det tycker jag är riktigt, så ska det vara, va? Vissa artister är ju absolut i mer behov av någon som mer eller mindre talar om vad som kan vara bra eller dåligt. En del artister är, som vi snackade om förut, ganska ointresserade, skulle jag tro, av att leta låtar och titta igenom texter och sånt. Så det går åt en producent för det jobbet. Om ni talar om meningsskiljaktigheter och sånt där som kommer fram också, så är det ju ofta så att en mindre erfaren artist får naturligtvis, önskar man som producent i alla fall, lyssna lite mer än en som har visat att han har grepp på det själv. Det är ju massor med artister som får stryk för saker som de har gjort och sen säger de att ja, det var min producent som bad mig om det. Men då har de ju faktiskt möjligheten att säga från innan. Du kunde bli fröken Sverige. Du är söt som Eva Aulin. Du har ljust hår och ögon vars färg är så blå som hos Ingrid Thulin. Du är fin. Du bor i en flott liten lya med jättesäng och med bar. Och alla dina plattor är nya. I diskoteket du har svänger skönt. Du rör dig i kändiskretsar och är ytlig och flott som det. Frotterar dig med samhällets spetsar och gör alltid stor succé, så snygg hon är. Men saknar du något, min kära? Eller vad tänker du på? Kan det vara lyckan, min kära, som du har tappat ändå? Är det så? Du har ett jobb som de flesta har, privatsekreterares lön. Har en chef som förlåter det mesta och som uppskattar ben och kön efter lön. Du har ledigt när chefen kan det och ni reser till Falsterbohus. Chefens fru sitter ensam på landet och bär vatten och krattar grus. Hon är snäll, ingen gnäll. Ibland är du utvikningsflicka i lektyr och FIB-aktuellt. Lite näpen frisersalongskicka, ligger naken och ler sensuellt eller snällt. Men saknar du något, min kära? Eller vad tänker du på? Kan det vara lyckan, min kära, som du har tappat ändå? Är det så? Du har nästan allt, och jag menar att nu när du valt att bli kär får du också juveler och stenar. För gubben är miljonär och senil men har stil. Du har vad man kan begära, ändå verkar det tyst vid din dörr. Var är glansen i blicken, min kära? Och det skratt som jag minns ifrån förr, detta skratt som var glatt. Säg, vad kan det vara för vind som har fört dig så långt, min vän? Var i smilgropen i den kind som jag smekte för länge sen? Var är den? Jag saknar du något, min kära? Eller vad tänker du på? Kan det vara lyckan, min kära, som du har tappat ändå?
Björn, säg en dålig schlagertext, svensk eller utländsk. Du eller ingen, samma låt som jag nämnde förut. Vem har skrivit texten? Det har jag gjort själv. Varför var den dålig? Ja, jag tycker det nu när jag hör på den så... Den är rätt jämmelig sådär. Den. Rent tekniskt tycker jag inte det svänger någon vidare om den. Och innehållsmässigt så är den väl för mig lite tråkig. Jag skulle tänka mig att den är tråkig för många, och det är livsfarligt tycker jag. Vet du någon text du inte har skrivit som du tycker är dålig? Som inte fungerar på dig alltså, utan du skrattar och tror inte ett enda ord nästan. Ja, det finns det ju säkerligen. Men vad då för någonting? Det finns massor. Benny, har du något exempel på en riktigt dålig text? Ja, jag har ju också lyckats med att skriva rätt dåliga grejer. Speciellt på engelska då. Från början när man satt och letade efter rimord, va. Och kände sig för med munnen, och så tittar man om det ordet finns och så slår man upp det, så råkar det passa in ungefär i sammanhanget. Och så satte man dit det ungefär. Det är inte särskilt. No response är ett utmärkt exempel. Det är inte bra. Och sen dåliga texter tycker jag är, man hör en melodi, va, ta en gammal klassisk melodi eller någonting som ska sättas text till, och när de larvar sig med ändelser och lägger till någon stavelse här och där så att det inte stämmer överens. Det är dåligt tycker jag. Det är liksom det första man ska se till varje gång. Innehållsmässigt då? Det där var mest tekniskt. Innehållsmässigt, vad är dåligt då? För dig? För mig, ja, det är bra att du säger det. Ja, det är tråkigt när låtar handlar om solsken bara. Och sommar och ja, handlar om ingenting, va? Eller handlar om sånt som har skrivits hundratals gånger om tidigare. Det tycker jag inte är särskilt kul. Även om man beskriver den gamla välkända ämnet med man och kvinna som träffas, så tycker jag att man ska ha någon hake på det, någonting att hänga upp det på. Och när man inte har det så blir det oftast ett väldigt tråkigt resultat. Det räcker ju oftast med att man har en titel till exempel. Kan du göra något som färgar av sig på resten av texten. Är du beredd att sjunga eller framföra en politisk text? Rent politisk? Ja, det är jag absolut. Jag skulle väl helst sjunga en politisk text då, som var lite mera angrepp någonting lite mera allmänt, va, än att direkt kanske deklarera min egen politiska ståndpunkt. Men det skulle jag också i och för sig kunna göra. Det är inget som hindrar det. Vad kommer det sig att du inte har gjort det hittills? Nej, jag tycker inte det är något festligt. Jag måste säga det, att jag har inte någon som helst lust att veta andras artisters politiska ståndpunkt. Jag vill inte veta vad Gunnar Wiklund tycker eller säg vem du vill. Benny, samma fråga. Skulle du kunna spela in eller framföra en politisk text? Rent politisk text? Ja, det tror jag. Men det skulle ju... Det vore liksom inte det. Det är inte det man går och tittar efter om det finns något politiskt att framföra. Utan det skulle i så fall bero på att den som har någonting att komma med gör det jävligt bra. Som Mikael Wiehe till exempel. Eller, ja, det finns flera exempel kanske, men honom speciellt. Där det är, för det första har en enorm musikalisk kvalitet och sen dessutom texterna är inte riktigt direkt på, tråkiga och träiga och fanatiska, va? Han står på torget varje dag, en vänlig gammal man. Hans hår är lite grånat under mössans röda band. Med blanka knappar i sin rock och bössan i sin hand. Han vet nog ganska väl vad vi vill fråga om ibland. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som vi ska gå? För att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kanske är det vi som gör något fel ändå. Du har ju allt som vi
Han verkar kanske trött ibland. Vem skulle väl rå med att lysa upp en väg för någon som aldrig kunnat se? Men trots att han har stått där nu i alla dessa år, så verkar det på honom som han kommit dit igår. Hej gamle man, kan du visa oss den väg som vi ska gå? Väg som vi ska gå för att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kanske är det vi som gör något fel ändå. Du har ju allt som vi har svårt att få. Hej gamle man, du visa oss den väg som vi ska gå. Väg som vi ska gå för att få komma dit som vi vill nå. Hej gamle man, kanske är det vi som gör något fel ändå. Du har ju allt som vi har svårt att få. La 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 Vem matchar er, just ni fyra? Anne-Frida, Agneta, Björn och Benny. Ja, matchar, det är... Dels så gör vi det ju naturligtvis själva, va? När det gäller plattor, när vi skriver låtar och sånt. Det är den största matchningen man kan få. Men det är ju... Annars är det ju vi, och det är Stickan framförallt, och som gör det övriga jobbet, det som vi inte gör. Gör han det bra? Absolut. Är det dyrt? Det är inte dyrt, nej. Inte förhållande till vad man får för det. Stickan Andersson är den som förutom ni själva står för att matcha er framåt genom tidningar, radio och tv. Får han några pengar för det? Ja, han får ju indirekt som genom grammofonbolag och så där vidare. Men just i vårt speciella fall så är det så att eftersom vi samarbetar, va, och gör ungefär lika mycket allihop vad det gäller matchningen, så betalar vi ju ingen procent, va. Men annars så är det ju normalt att man betalar för de tjänster som man får utförda för sig. Vad kostar ni en lördagkväll den här sommaren? Vi kostar, om vi har en dubblering en lördag, kostar vi 4 900. Är ni värda de pengarna? Det kan man ju verkligen fråga sig. Det vill jag inte svara på själv. Om du frågar en arrangör, va, så kommer han att säga det, att vi absolut är värda de pengarna. När bestämdes det att ni var värda just den summan? Ja, det är sådana här siffror gör man ju upp ganska lång tid i förväg, någon gång i oktober tror jag. Då ska man försöka räkna ut att kommer vi att göra någon rätt för dem? Kommer vi att hjälpa dem i sin promotion för oss att dra mycket folk? Kommer vi att ha någon hit och så vidare? Och har man självförtroende då så tror man att något bra ska man väl kunna göra, och så sätter man gaget ungefär därefter. Plus att man tar hänsyn till hur många man är. Men vi är i alla fall 8 man som åker ut i sommar, och alla ska ha bra betalt. Känner ni er som bra produkter? Är det en bra produkt det här? Nöjesmässigt, underhållningsmässigt, är det det? Jag tror att om jag vore folkparksarrangör så skulle jag försöka engagera oss till vilken kväll det än var. Varje kväll när allt är tyst och barnen sent om sidor sover, kommer du till mig. Och det drar sig emot midnatt, och nu så har vi tid att få rå om varann.
en stund. Att bara trycka din hand, den mycket kära, det kallar jag för lycka. Att känna att jag har dig nära. Det är vad lycka är för mig. Ligga så och lyssna till det ljud som bara hörs om natten med din hand i min. Ja, det menar jag är lycka. Man har någon som man får tycka riktigt mycket om, som vi. Att riktigt känna en vän, det är en gåva. Att känna pulsar bränna, att först få älska, sen få sova. Det är vad lycka är för mig. Att riktigt känna en vän, det är en gåva. Att känna pulsar bränna, att först få älska, sen få sova. Det är vad lycka är för mig. Nästa steg i Benny Anderssons karriär efter Hepstars och efter Björn och efter skivproducent. Vad ska du göra sen? Jag börjar ihop när ni singer. Nej, jag vet inte. Jag tänker fortsätta precis med det vi håller på med. Tror jag det är det som har gett mig mest hittills. Där man kan syssla med alltihopa. Dels att vara på scenen under somrarna och verkligen få se vad det är för publik man jobbar för egentligen. Vad de tycker om när man står på scen. Och sen att få skriva låtarna, få spela in låtarna och vara med och sjunga låtarna. Tänker du ofta på karriären? Tänker du ofta på hur viktigt det är att du måste vara ett hett namn? Ja, det där är ju en svår fråga, för därför att det kan ju mycket väl hända att man hamnar i en situation om många år framöver där man inte har materiella tillgångar som nu och så vidare. Där man tänker att det var inte värt så mycket det där. Det här är mycket bättre. Nästa steg i Björn Ulvaeus karriär? Ja, det jag hoppas på, det är ju den fascinerande tanken på att man skulle nå ut till hela världen, va? Och det är ju faktiskt, man har ju ett sånt privilegium i den här branschen att möjligheten finns ju i alla fall. Det är väldigt få branscher som har den möjligheten. Det kan alltså hända väldigt fort att man når ut till väldigt massa människor. Det tycker jag skulle vara nästa steg i så fall. Om Benny Andersson inte var artist, vad skulle han då blivit? Grammofonproducent. Om Björn Ulvaeus inte var artist, vad skulle han då ha blivit? Jag skulle förmodligen ha varit som mina planer var från början i läroverket där hemma i Västervik. Jag skulle ha varit civilingenjör i skeppsbyggeri. Slå du i telefon